Hej allihopa, Marcus Jonsson här på Premier Golf Academy. Idag så ska jag gå igenom det absolut lättaste sättet att förstå en golfsving. Vi ska göra det så enkelt som möjligt så att ni kan bli mycket bättre golfer utan att behöva anstränga er så mycket. För golfsvingen är inte så komplicerad som ni tror. Utan egentligen så är det bara om ni ska hålla upp klubban rakt framför er och ni böjer den bakre armen, ni svingar den runt er på det här sättet. Så låter ni klubban gå runt kroppen. Ni kan sätta ner lite fart så kommer kroppen börja reagera på det. Ni hänger mer runt. Och den här rörelsen tror de flesta fixar ganska lätt. I alla fall på mina lektioner. Det vill säga att ni har raka armar rakt ut. Lite böjt så att ni står med klubban lite i den vinkeln. Eftersom vi har ett grepp som ligger i fingrarna. Sen böjer ni händerna som vi pratade om i tidigare videos. Och sen att vi böjer den bakre armen. Och sen så sträcker vi bara ut det här, tillbaka, och så släpper ni på. Så blir det ju tvärtom. Då är det den som är böjd och den här hänger med. Så egentligen pekar tummarna bakåt i den riktningen och tummarna bakåt i den riktningen. Och då tänker ni, det här är ju inte riktigt en golfsving. Jo, det enda skillnaden är, när jag gör den här rörelsen, det är att jag inte har böjt mig framåt i vår golfuppställning. Så om jag lutar hela kroppen framåt och gör exakt samma rörelse, så kommer ni se att det blir en väldigt bra sving. Sen är skillnaden är att okej, men du roterar inte kroppen nu Marcus. Nej, jag vet. Men sätter vi fart i klubban här och hänger med kroppen så har ni eran golfsving. Så att istället för att ni ska börja fundera på okej, här nu kommer jag upp på toppen så ska jag börja rotera höfterna, jag ska rotera överkroppen. Så fundera på vad gör klubban och armarna i svingen och sen får kroppen hänga med runt. Det är bara att vi har lutat oss lite framåt. Det är därför det känns så himla svårt i golf. Vi står lite snett böjda neråt. Och då blir det en väldigt mysig, fin sving. Så egentligen så är det dit. Vi lutar oss fram. Och då hamnar vi i en position där det ser rätt bra ut. Om vi gör det här nere då. Då är det att vi böjer händerna. Precis som vi pratade om tidigare video. Och så böjer vi armen upp. Tummarna pekar lite uppåt. Precis som de pekar bakåt här. Då pekar de lite snett uppåt. Det kan vara en bra tumregel. Tummarna uppåt, eller? Och så sträcker vi bara ut det här. Vi slänger ner klubban mot bollen. Och sen låter vi den komma upp på andra sidan likadant. Och så hänger vi bara med. Så tummarna upp bakåt. Och så hänger vi bara med. Då blir det en väldigt enkel sving som inte är så komplicerad. Bästa sättet att träna det här på. Det är att förutom att ni förstår den här rörelsen. Svinga runt er så här och så hänger ni med kroppen. Så vill jag att ni sätter ihop fötterna. Det här är kanske en av mina favoritövningar. För det här plockar bort allting vi har med att röra oss i sidled som vi vill undvika. Och det vi fokuserar bara på vad klubban och armarna gör. Ihop med fötterna, ganska raka ben, fäller över kroppen. Samma rörelse här va. Tummarna upp bakåt och sen försöker vi få tummarna upp framåt. Superbra övning. Tummarna upp. Tummarna upp. Testa den här övningen och jag kan garantera att ni kommer bli riktigt mycket bättre på att träffa bollen bra, förstå vad klubban ska göra i svingen och ni kommer få en mycket enklare golfsving som går att upprepa över tid. Tack så mycket för mig. Glöm inte att gilla videon och kommentera gärna om det är någonting som ni vill att jag ska gå igenom lite mer noggrant på. Och om ni inte prenumererar, gör gärna det så att ni inte missar nästa video eller framtiden. Och nu vill jag att ni går ut och tränar så mycket ni bara kan. Så syns vi snart igen. Ha det bra.